Och skulle nog inte solen skina just över huvudet där du befinner dig, så får du vara som en sol alldeles i. Peter. Och alla barn i parken, de skrattade så där härligt kollrigt som bara barn kan göra. Men och då tänkte man att hela livet... Fan! Ja. Jag ska gå upp. Jobbig dag. Du skulle inte tro mig. Är det så illa? Jag befarar att jag är riktigt jävla dum i huvudet. Men det var väl ingen nyhet? Ja, jag heter Roger då. Jag jobbade med Thomas på Alfa Laval. Thomas var ju mycket mot... Om du väljer den kärleksfulla vägen, tänk på att inte bli för redovisande. Ja, 10 timmar efter förlossningen hoppar vi in i gamla Audin och kör hem till villan. Audin hade pappa pyntat med björkris och ballonger. Bara enbart kärleksfull utan att ha något att berätta är sällan receptet på ett bra tal. Du är så himla fin och härlig och vacker och... Viktigt är dock att ha koll på vilka åhörarna är. Allvarligt talat, Thomas, hur jävla förlamad får man vara, va? Jag tror det är något fel på bilen också. Va? Bilen? Hej. Hej. Är du lite sen? Men det gör inget, jag kom just. Fan vad jag längtade efter dig. Nu ska du få stock, din jävel. Ursäkta. Sorry, det är så här att vi skulle skoja lite grann här. Jag har en 10-åring här som... Så William, kan vi gå lite fort? Ha en fortsatt trevlig kväll. Så, ja. Hej. Tänk att stå och luddra med den här. Det är nästan som mitt hår. Och kära någon. Nu börjar det hitta diller, tror jag. Ja, men Daniel, vi skulle ha press. Vad är det som händer här? Frågar han. Ah, hej. Ja, är det ni som bor här? Ja. Ja, ah, vi har varit här och snickrat lite. Diskokulan rasar den är. Jag vill inte diskokula. Ja, men du vet, om musik bygger vi med glädje. Så att, nej, vi är klara nu. Ja, om du klagomål kommer med så är det bara kontakta Basse på Top Lock. Det är han som ansvarar huset. Visst, chilling! Sa jag att vi skulle skaffa en hyresrätt istället? Jag måste säga att du juckar väldigt bra. Han är lite tråkig att titta på just nu. Inte bara in och ut. Mm. Men jag förväntar mig lite mer höftrörelser. Ja. Mm. Och att det någon gång gör det fram och tillbaka. Ja. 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 Ja.
Tony! Vem fan är Tony?